Oh, je crois, alors, t'en regretter. Han ligger bak, ja. Ja. Jag ska ta den ut. Ballen flyger alltså bara till rätten. Ja. Det är en höjd där alltså. En fler tom. Kom inte förbi det där. Ingvar! Är det planen ner över här? Ingvar! Ingvar! Ja. Ja, det er en på tårnet bare. Ja, hvor er han? Hvor er han? Sindre! Sindre! Det kan du stå der! Det kan! Han, du skjøt på nettopp!